2164 eller 2165. Det handlar om ppm nu. Så hur många ppm är? Har vi A där? 0,000. Hur många nollor? 5 nollor. Det är 3. Om det här är tiondelar, hundradelar, tusendelar, tiotusendelar, hundratusendelar, 1 miljondelar. 1 miljon. Och ppm handlar om miljondel, alltså parts per million, miljondel. Det betyder om ni har 1 miljon som är nämnaren, så plockar ni bara den där täljaren, så skriver ni ppm. Eller en annan som ni kan göra är att ni ska multiplicera den med 1 miljon. PPM. Glöm inte att skriva PPM där. Så får ni också 3 PPM. Två metoder som jag har gjort nu. Ska vi titta på B. Ser vi 0,00005. Så om ni vill använda den metod som jag har sagt först, så ni kan multiplicera den här med 1 miljon ppm, så får vi, ska flytta 6 gånger, 1, 2, 3, 4, 5, 6, så blir det 50 ppm. Men om ni vill använda den här metoden så har vi 0,00005. Så här. Och det här är 100 000 bara. 500 000. Så. Därför det här är 10 000, 100 000. 10 000, 100 000. Och det räcker inte till 1 miljon, så måste vi förlänga den med 10. Så får vi 50. 1 miljon delar. Då har vi 50 ppm också, som vi har fått där uppe. Ska vi titta på C. Vi säger C. 2 gram av 400 milligram. Så har vi 400 milligram är samma sak som. Vi omvandlar först 400 milligram, kilogram. Till gram. Så 400 multiplicerar med 1000. Så har vi 400 000. 1, 2, 3. Gram. Så har vi 2 gram. Kanske jag måste berätta vad är 400 kilogram. 400 kilogram är hela. Och 2 gram är delen. Så för att räkna andelen, den här är andelen. Den här är andelen, kanske jag har inte sett det. Andelen, så den där är andelen vi har i ppm just nu. Så andelen är delen av det hela, så delen är 2. Hela är 100 000. En del. Så om vi dividerar det här med 4. Det här med 4. Så får jag 0,5. 100 000. Så. Förlänger vi med 10. För vi 5 ppm. Så det blir 5 miljondel då. Vill ni göra så här med min räknare, så 2 dividerar med 400 000. Så får jag 0,005 nollor.
En till där. 5 nollor. Multiplicerar vi det 1 miljon. Då blir det, lite kammatecken, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så får vi 5 pi, pi, m. Ni får väl bestämma vilken metod vill ni använda. Det finns det. Oj, jag hoppas jag har plats för det. Här kan vi kanske skriva. Det är fortfarande andelen, så delen är 0,6. Och hela är 80 multiplicerat med 1000. Så har vi 0,6 dividerat med 80 000. Så får jag 0,4 nollor och 5 nollor också. Så har jag 0,000075. Multiplicerar jag det med 1 miljon. 3, 4, 5, 6. Så flyttar jag kommatecken 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så får jag 7,5. P, P, M. En annan metod som jag så, som jag har använt här kan ni göra också. Men kanske det blir lite svårare. Men det räcker med den här. 0,6 dividerat med 80 gånger 1000. Varför gånger 1000? Därför det var kilogram. Vi pratar först om gram och kilogram. Så det är därför att den här är gram. Jag måste omvandla 60 till gram också. Eller 80 till gram också.